Gott folk, jag kommer att välja ett datum, eller rättare sagt en dag, då jag ska publicera mina nyaste videor. Alltså, det kommande video kommer komma på ett speciell dag. Och den dagen jag har valt är fredag klockan 17. Så ska ni få en absolut säker att där kommer det komma en video. Och det här hoppas jag nu att jag kan hålla. För jag kommer försöka så allt som möjligt att rikta mig in att det ska vara klart till den dagen. Jag har haft en del problem den här, alltså den senaste veckan. Och det är för att jag har varit upptagen med att bygga, som ni ser, att jag har flyttat rum. Så ni kommer få se en liten tår på det inom kort. Det kommer komma i alla fall innan nästa fredag, som är den här veckan alltså. Ja, eh, jag tror inte det var något mer att säga. Det kan komma en till dag som jag kommer publicera. Om det blir för lite tycker jag Eller att det blir lite fler videor en viss vecka eller något sånt Och då kommer jag annonsera det i en kommande video I alla fall, tack för att ni har tittat Det var väl allt att säga Hejdå!